Va? Nej, man får inte bygga, eller va? Yes, min dröm är uppfylld, jag är sugen på bilder. Fan vad gött. Ja, chill och pass, hej till en annan one. Jag välkomna ska just du är där och tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Och idag hörni, så ska vi köra Fortnite. Det var väldigt länge sedan jag körde Fortnite. Det var otroligt länge sedan jag körde Fortnite. Så du har en fet like-videon. Hoppas att ni kommer ta ner för att de känner för det. Och glöm inte bort att använda koden Cytros i Support the Creator. För du supportar mig otroligt mycket. Det var väl länge sedan jag bad om det. Så använd koden så får ni jättegärna göra det. Och dela ner den på er story. Tagga mig så kommer jag också dela er story på min story. Så do it right now. Uppskattas otroligt mycket. Men hörni, ny säsong. Det är kö på 2 minuter och 20 sekunder kvar. Så vi drar in snart gamet. Let's go. Oh shi. Oh shi. Let's go. Alltså jag är såhär, jag har ingen aning vad som hände förra säsongen. Så jag vet inte vad står det handlar om nu. Så ja, så är det. Nej, man lägger miner. Jag har ingen aning om minerna var med. Det var en världskrig här för fan. Det är ziplines och allting här ju för fan. Vad heter det? Zeppelina, vad heter de? Oj, det gör jag. Jag vet att han är The Rock i alla fall, vet jag. Oh, tji. Och tjena bara. Varför ni är så där? Åh, oh, vad är det där? Åtta. Åh, ej. Ej, Mr. Strange. Bara tjena, Iron Man, allihopa. Ej, vad är det här liksom? Åh, oh, jävlar. Ej, vad sjukt. Vad handlar den här säsongen om då? Alltså, vad är det för... Jag antar att det är Marvel. Antar jag. Alltså, det är min Stark. Yeah, boy. Let's go. Right. Hoppas jag cash för battle passet. Vi köper billiga. Bort den här då. No. Ja den, let's go. Okej, jag måste fixa mina settings först. Först ska vi kolla på den och den. Okej. Vi kollar igenom battle passet först, lite snabbt. Här är det skins jag fått förut, antar jag. Så jag ska bara fixa settings här fort som fan bara. Okej, let's go. Nu kollar vi igenom de här skinsen. Och vilken gift. Alvin är sämst. Vad säger du så för? Fick jag. Jag fick den där, jag tror det var säkert en alla hjärtans dag grej, typ säkert, 100%. Så vi claimar den där, thank you man, för giften, en till gift, what the fuck? Vad är det här? Oh, en spray, typ. En till, vad fan händer? Nej men vad är det här? Det är 100% alla hjärtans dag grejer. Nej, kolla vet du, ni är så för generösa, okej? Okay? Ni är för generösa. Nu är så, nu är vi klar. Det är ingen bakgrundsbild ens. Ska vi se, battle passet, här har vi det. Boom, och så går vi in på det där. Okej, okay, så här har vi alla skinsen. Det går ju fortare nu för tiden att gå igenom battle passet än vad det var förut. Så, games här, jag vet inte ens hur battle pass fungerar. Man ska samla stars, vet jag. Alltså kan man köpa just de här grejerna man vill ha här. Och sen går man vidare, när man köpt alla så går man säkert vidare. Jag vet inte riktigt hur det fungerar, okej? Okay? Men nice, det är nice. Vi har the big guy. The bad guy om man säger så då. Den onda killen som jag sa. Åh, jävlar vilka feta, vad heter det? Pickaxes. Åh, oh, asfett ja. En backbling, en glider. Ja, cool. Right, vi kollar igenom lite fort så här vad det är för battle pass. Jag antar att ni är jätteintresserade av det. Jag är inte så jätteintresserad av battle pass nu för tiden. Jag var det förut, men inte nu för tiden. Men förut var jag det. Nice. Ej, en segway. Bara kommer gå. Ej. Vad nice. Jag tänker bara på 1-2 aina med här då. Åh, oh, kolla här. Dubbelnugge. Inte illa. Jag antar att Mr. Strange är den sista battle pass-grejen. Antar det. Vem är det här? Det är, jag vet han. Jag vet inte vad det här är. Vad heter det? Jag kommer inte vad han heter. Alltså jag får fortfarande upp så accepteringsgrejer. Shit alltså. Ja. Ja. Ooh. Lite enemy. Åh. Oh, inte Mr. Strange. Doktor. Han heter Doktor Strange för fan. Doktor Strange. I'm sorry for that. Kolla min lilla kissy kiss. Kolla min kissy kiss. Oj. Hon har en liten tratt runt huvudet. Hon har opererat sig. Så. Ja. Hur mår du då idag? Släppa ner dig, du vet. Hon var jättegosig innan inspelningen, okej? Okay? Jag lovar. Men kom in nu då! Jag var disconnectad. Nej!
Om inte jag kommer in nu, om jag får kö igen nu, då kan hon suga någon skit alltså. Nej! Va? Alltså du driver, om jag får kö nu igen i fucking 40 minuter, då kan ni suga någon jävla skit alltså. Alltså legit. Oh my god! Jag är inne! Åh jävlar, fort man springer, what the fuck? Man kan ju löpa sönder nu. Åh jävlar vad laggar nu. Det laggar sönder i början av det här. Så är det alltid mitt första game. Mitt första game laggar jag asmycket, sen laggar jag inget mer. Alltså det är hur mycket som helst, vad är det här blåa röda för något då? Ingen aning. Jag ska hoppa ner på ett safe ställe. Så vi kanske kan vinna första gamet, det är ganska viktigt att vinna liksom. Jag ska dra ner här lite mer, så. Vi hoppar ner här borta. För det här, alltså grejen såhär, som sagt, jag körde inte från förra säsongen alls. Och jävlar, vad är det där för något? Listen up, I'm the imagined. You don't know me, but we have 6 mutual friends and a mutual problem. The imagined order has blocked building and we are gonna get it back together. Ja. Until then, you're gonna have to get comfortable with some ground maneuvers. Right. Jag har ingen aning hur det kommer gå. Som sagt, det första gamet. Så jag hoppas allting är bra. Hoppas inspelningarna och allting är bra. Jag kommer suga riktigt skit kommer jag göra. Overlaggar. Alltså vilken hög sens jag har då. Jag har alltid haft så hög sens att spela allt. Vad är det här för något? Wow! Är det bort det här eller? Ey, man kan ju hoppa och bara, vad är det här? Värsta coolt bara, wii! Oj, vad är det här? Ey, vad fett man! Det här fattar, är det repair? Ja, här kan man repaira med antar jag. Det antar jag att man kan göra. Det känns som att det laggar lite dock när jag spelar. Det känns som att det inte är liksom min hatch som jag brukar köra med. Jag vet inte, det känns bara konstigt att spela. Jag kanske måste kolla inställningarna igen. Är V-synken på kanske? V-synken off. FPS:en, ja det ska vara rätt alltså alltihop. Skitsamma. Jag måste bara skaffa en bättre dator. Det är det. Den här datorn börjar bli fett gammal då. Alltså det är helt sjukt. Ey vad nice, man kan bara löpa sönder. Ey vad coolt man bara, tjubre. Coolt. Att de fixar sån här liten springgrej typ. Alltså som sagt, jag... Det var länge sedan jag spelade Fortnite helt enkelt. Det här kanske var förra säsongen, jag vet inte. Jag fattar ingenting, ja. Och grejen såhär, jag har typ inte spelat någonting såhär... Vad är det här för något? Ja, det är säkert en skyddsgrej. Alltså jag har liksom inte spelat spel överlag typ såhär. Alltså när jag menar spela, då menar jag typ såhär att man sitter och streamar i några timmar. Jag typ ser inte att man spelar. När man spelar typ 40 minuter i spel, det känns inte som att jag har spelat. Svårt att förklara, men hänger med vad jag menar. Jag vet i alla fall att man kan glida så här. Wee! Det är så coolt. Det är typ det enda jag vet. Som sagt, det kommer inte bli någon wow-gameplay. Vi säger så, bara redan nu så här. Det kommer inte bli så här. Oh, jävlar grym du är. Hänger du med? Det kommer inte bli super-gameplay. Det är bara liksom, vi ska kolla igenom allting är. Liksom, vad som är nytt. Allt sånt där. Det är typ det vi ska göra. Okej? Okay? Nice. Give me that shit. Alltså, kolla här. Alltså liksom, själva gameplayet. På den där datorn, min streamingdator, är mycket bättre än vad den är på min dator här på skärmen. Jag vet inte riktigt vad det är som gör så att det vissa känns laggigt. För, ja, jag vet inte, svårt att förklara. Men bygg då, jag får ju inga bindings! What? Oh my god, mina buildings! Vad fan hade mina buildings tagit vägen? Va? Nej, man får inte bygga! Eller va? Har de tagit bort building? Va? Är building borta? Eller va? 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 Building är borta, det går inte att bygga.
Det måste ju vara något PR-trick eller någonting. De kan inte ta bort building. Det går ju liksom inte. Va? Det är jätteskumt. Alltså, va? What the fuck? Det måste ju vara någonting så här. Va? Det här är ju... Make no sense. Varför ska man då hugga för? Okej. Nej, jag får inga. You can't build. Det måste ju vara någonting att göra med att... Ja! Du vet, på trailern tog de ju vim bort allting. Så här. Nu kan du inte bygga något mer. Okej. Men då hänger jag med alltså. Okej. Men vad fan, det är liksom hela Fortnite-grejen, eller? Eller har jag fel nu, eller? Måste dra in till cirkeln, by the way. Nu måste man ju typ ha bilar och sånt där. Oj, vad är det för något? Är det en launchpad? Och C4, den ska jag ta. Jag måste in i cirkeln också. Fort som fan, måste jag. Okej. Det här var lite nytt för mig nu. Det här var jättekonstigt. Måste in i cirkeln fort som fan. Ta den här och så drar vi. Okej, alltså det här är... Alltså det här är jättekonstigt. Det känns bara... What? Jag är helt... Bara, va? Alltså, va? Oh, vad fan är det här? Alltså, då måste man typ... Det blir ju mer bushcamping nu än aldrig förr, alltså. Man måste in i cirkeln fort som fan, alltså. Men kan jag få någon nice här, eller? Åh! Oh! Streamloot! Eller YouTube-loot! Måste hitta en biljävel, fort som fan. Hon kommer nu! Spring! Ej, vänta! Jag tror det här var SMG! Nej! Eller är det? Är det? Vad är det för något? Är det nytt vapen? Det känns som en SMG. Det kanske är det, jag vet inte. Nej, jag måste in i cirkeln fort som fan. Jalla. Så det går liksom inte att bygga alls, alltså. De måste ha tagit bort det helt. De måste ha gjort det. Nej. Wow. Men, ja. Alltså, jag är helt bara, what? Det är bilar, vi tar den fort som fan. Jag vill inte dö första gamet, okej? Okay? Nice, då är det här spelet bara med building att göra. Nej, såhär, aim. Äntligen. Säger jag bara, äntligen, om man säger så. Så en bil, jag bara gittar därifrån, alltså. Hallå! Lagg! What the fuck, man? Så de laggar lite, antar jag. De laggar lite, då. Hej! Säg walla! Säg walla! Stick ifrån! Vi måste dra ifrån. Alltså, bilarna, de går ju sönder också. Fett lätt. Vad är det här? Vad har hänt med Fortnite? De måste ju ta tillbaka bildningen, alltså. Det är jättekonstigt annars. Jag måste ha healing. Alltså, jag vill inte dö nu. Fan skönt, det var ingen building. Yes! Min dröm är uppfylld, jag är sugen på att bilda. Fan vad gött. Nej, vad fan. Vad var healing där, nice. Vi är i cirkel bara. Vi ska vinna här nu. Jag tror fan AUG är bra, alltså. Det här heter AUG, okej? Okay? På CS-tiden, 1.6. Ni som vet, det heter AUG, okej? Okay? Jag blir lite minisar, det är bra. Många som lever, vad fan, där, 18. Okej, okay. Vi har det här, kan. Vi kanske har det här. Alltså, jag fick panik när jag skulle bygga. Jag bara, vad ska jag bygga typ? Jag bara, what the fuck, man? Okej, vi tar den här då. Coolare. Jag vet inte om den här är bra, men auto shotgun, let's go.
Nu laggar det mycket mindre. Nu är det mycket skönare. Det är vissa ställen det laggar för mig typ. Dålig dator. Okej. Okay. Ska vinna gamet, okej? Okay. Alltså det kommer bli skitsvårt i slutet av gamet alltså. Legit. Det kommer bli jävligt svårt alltså. Om man inte får bygga. Det är någon där borta. 100%. Det är någon där uppe tror jag. Alltså det gäller bara att ha bra aim nu alltså. Det enda som gäller nu. Typ där. Är de här uppe? Vi drar ifrån! Det är bra, det är bra, det är bra. Winnie safe zone. Jag är lite nervös nu fan. Jag vet inte varför. Ja, de här blåa vägarna. Antar jag. Ja, det är det. Här är jag borta någonstans. Ska vi typ ha den jävla pansarvagnen som man... Som man, vet du det. Jag såg någonting om att det fanns pansarvagnar. Fan, nice, vi inte kan bygga. Nu bara köpa aim ju. Nu behöver inte ha så hög sensor, men det är aim bara som gäller. Och så ändra sensorn kanske. Aj. Riggar den... Jag blev träffad ju. Reggar den liksom armor i latin också, eller? Vänta. Jag måste gräsa borta. Let's go. Ha lite där också. Kanske kan vara bra att ha. I don't know. Så. Ska ändra sensen nu lite grann. Nu behöver man ta så jävla hög sens när man kör. Vad händer där borta? Bara låter. Lite låg. Så. Ja, här är bra. Oj, vad gör jag? Jag tror det var en player. Men K. Och det kört gärna på mig. Alltså nu måste man ju typ så här gömma sig i buskar och föremål och allt sånt där. Åh, en låda. Ge mig. Åh. Sniper. Let's go. Sniper kan vara fett bra nu när man inte finns av Kev ju. Borde vara hur bra som helst ju. Vad är det då? Nej, svårt. Många som lever. Sju. Oh! Där igen. Ja, fan, jag vill hinna gamet nu alltså. Första gamet. Nu kör vi. Jag ska fokusera nu. Fuck alltså. Nej, nu jävlar. Jag tänker mycket bättre. Åh! Vad för jävla megavapen? Det är han där borta, han där. Den där typ. Eller? Så kolla, den reggar ju liksom. Åh, oh, la man den nere.
Där är han ju, sa jag det. Fan vad dålig på aimar, det är lite sjukt. Ladda fort då. Va? Så fan vad dåligt det går. Han måste den här borta. Någonstans här. Jag är liksom mackad nu. En är här. Där var han nu. Nej. Där är han. Jävlar, helvete. Ah, kommer du? Nej! Kom trea! Fan! Alltså, det här är jättekonstigt. Man kan inte bygga. Va? Det här är jätteskumt, alltså. Det är så skumt, alltså. Men nej, jag hoppas att vi klickar i videon. Glöm inte att ha fett like, feed och loppa en kommentar. Och kommentera ner för vad ni tycker om den här nya sången. Det är jätteskumt, jag vet. Men ja, vi får se lite enkelt hur det kommer gå på nästa game sen. Let's go.